Oh my god. Alltså, ja. Hur känns det att se det här? Nej, alltså det är hemskt. Mickey i studion. Du, Q&A. Mm. Här går vi alltid rakt på sak. Berätta, varför Paradise Hotel? Den största anledningen måste nog vara mina kompisar. De tryckte väldigt mycket på att jag borde söka. Aha, okej. Okay. Mm. Och då satte du dig vid datorn och sökte? Ja. Sen fick du gå på intervju? Mm. Eller hur gick det ja, till? Jo, det tror jag. Ja, gjorde jag. Ja, i Stockholm eller? Ja. Exakt. Hur är man sig själv liksom, på en intervju, tänker jag? Jag kände så här, om jag ska vara med i sånt här program, då vill jag inte vara där med alltså, och skådespela typ. Nej. Då är det inte värt det. Om jag ska vara med så vill jag att de ska vara med mig för att jag är jag. Tryckte du på något mer än det? Så jag tänker så här, lammkött är också en grej som... Det där var faktiskt i Mexiko, det kom på tal. Ja, jag kommer inte ihåg exakt hur, men jag tror det var när vi satt i synk typ, så när, efter Andrea hade åkt ut. Så diskuterade vi om att jag var yngst. Och så sa jag på skoj typ såhär bara, typ såhär, lammet! Och så blev det värsta grejen. Hur får de er, dig i det här fallet då, och till exempel låta som ett lamm? De är ju taktiska också, de drar in när man har druckit lite saft och bullar liksom. Mm. Då drar de in och då kan man bjuda på sig själv lite extra också. Mm. Så att, ja. Så om jag ber dig nu, vad händer då? Nej, då kommer det inte. Det har bara varit vatten i sig sådär, ah, okej. Vi har ju inte sett dig i tv förut. Nej. Och många andra som man har sett får ju lön för det här. Fick du det? Nej, jag fick bara typ ersättning. Alltså de betalar ju för resan och boende och allt det där. Om vi backar då till att du fick höra att du ska vara med i Paradise Hotel och sånt. Tackar jag. Vad sa familjen då? Oj, så att jag berättade för pappa och han blev bara... alltså han typ blev ställd och han bara, va? Ska du vara med där? jag bara, ja, det ska jag. Han bara, kör typ. Så att han tog det ändå chill. Morsan däremot var lite mer skeptisk. Hon var lite så här, måste du, typ. Lite mer den inställningen. Men alltså, det har inte varit värsta grejen. Vad säger de nu då när det sänds på tv? Pappa är lite sugen på att kolla faktiskt. Ja. Men morsan vet jag faktiskt inte. Vi har inte jättebra kontakt tyvärr. Så att, jag vet faktiskt inte. Nej, okej. Varför då? Oj, ja, det är lång historia. Det har mycket med uppväxten att göra faktiskt. Men ja, jag älskar henne. Alltså, all respekt till henne, men... Ja, det är bättre så här, tycker jag i alla fall. Såklart, jag förstår. Men om vi ska prata lite om det då, uppväxten. Ja. Berätta lite, vem är du? Oj, gud. Jag var en riktig sketunge när jag var liten. Och det är jag typ fortfarande. Alltså här, jag bara kör. Jag kör mitt race. Jag har kul, jag älskar livet. Jag lyckopiller. Skulle jag väl kalla mig själv. Mm. Du, sätt dig skönt. Så ska jag ta fram stoppskyltarna för nu ska vi reagera. Varsågod. Thank you. Och lite spoilervarning. Det här är osänt material. Du ser lite nervös ut. Ja, jag blev faktiskt lite nervös. Jag fattar inte vad som händer. Alltså. Varför sätter du dig själv i den här situationen? Jag förstår för inte. Jag är inte en falsk människa. Jag står för allt jag har sagt till dig. Allt. Alltså, det är du som är helt fucked up. Jag står för allt jag har sagt. Jag är fucked up. Det är jag då. Alltså, du är helt... Är du... Alltså, jag måste bara säga. Ja. Alltså, jag gillar Hanna som fan. Jag tycker hon är en jättegullig tjej. Men alltså jag var ju ändå, nu typ i det här tillfället så var jag inte just där, men man såg mycket. Mm. Och att alltså jag tycker typ synd om Sebbe. Om Sebbe? Han, ja, faktiskt. Varför då? För att han var så snäll och ärlig och gullig mot henne åtminstone. Nu var inte det mot mig visserligen i spelet, men mot henne var han verkligen det. Och det är synd att ett sånt här spel ska liksom psykiskt förstöra det för dem. Typ. Eller förstår jag menar? Mm. Så att ja. Mm. Jag kan ju lägga till här då att ett, Hanna är inte här. Men sen också så kan man kolla på en video med Hanna där hon berättar just om hur hon mådde i den här situationen. Hade jag bara gått till det rakt vägen så hade jag Malte gjorde det för min skull, för han ville ta som... Jag gjorde det för din skull, inte Malte, okej? Okay? Jag gjorde det för din skull. Och Malte har ingenting med saker att göra. Malte hade ingenting att vinna hos dig, fattar du det? Malte hade aldrig velat ses på bråk om det här så mycket. Malte hade kommit in här och sagt till oss. Nej. Men nej. Gå ut, jag blir irriterad.
Och det är Helen också. Jaha, det är den veckan. Okej. Okay. Ah, shit, jag förlåter, jag ser galna som vill arbeta med dig. Han bara, vad fan händer? Men sen lägger han sig i också, tycker jag är lite roligt. Ja, men Arvid, alltså han är, fan, så jag gillar Arvid som fan. Ja. Alltså, han är en karaktär. Ja, verkligen. Bjussig sådan. Mm-hmm. Ja. Jag håller på med, lägger nu på. Jag vill prata i fred. Men lägger ni nu, eller va? Till. Jag kom in nu. Alltså jag fattar ingenting. Alla bråkar, alla gråter. Vad händer? Det här är inte jag. Det här är inte jag. Det är kaos där ute. Alltså det här är så fucking bra för oss. Alltså de bråkar, de skriker, de bråkar. Vilka är det som bråkar? Vilka är det som bråkar? Allt. Det är kaos. Och vi bara... Och vi till höger väster. Du sitter här och skit. En för alla. Alltså... Får du nu? Får lite på varandra. Okej, alltså på riktigt. Kan vi sluta tvivla på varandra? Men vad får vi tvivla på? Vem har tvivlat på? Jag har aldrig tvivlat på dig. Jag tvivlar på dig. Vad tvivlar du på mig? Ja, speciellt idag. Va? När helgen klämde in. Åh nej, så vi börjar med det här. Jag kanske pussar den här. That's it. Jag svär. Men du pussar... Du som Malte och Cornelia. Alltså, så mysigt som de hade, hade jag typ också velat ha det. Mm. För att det behövs alltså nu... Visserligen vad jag kommer ihåg så var de lite väl mycket kanske på varandra, om man säger så. Alltså, så här, de var ju knappt med på fester och sådana grejer. Det tycker inte jag är så jävla nice kanske. I ett sånt här hus, alltså det är ju extremt vackra personer, både killar och tjejer. Så när en tjej kommer in, om man inte har den så här muspartnern eller vad man säger. Då alltså, jag personligen sökte ju den närheten så fort det kom in någon typ. Mm. Alltså det blev typ så, alltså det låter jävla äckligt kanske, men nej. Det blev typ så. Så när Helen typ kom in, då blev det så här bara, fan vad nice. Jag hade inte känslor, inte där inne heller, men jag fick ju definitivt upp ögonen för Helen. Mm. Och nu efterhand, alltså Helen är fantastisk. Det, mm. det ska hon verkligen ha. Vet du vad det absolut komiska är? Nej, men det har han sagt. Jag kräver inte dig på att du har kramat och du har pussat henne. Du blånekar dig. Ja, Micke han har ljugit för mig. På riktigt nu. Om jag har pussat henne, för mig... Men tror du jag är dum i huvudet eller? Okej, nu. Lugn. Nej, don't mig. Om du skulle börja skrika på mig nu så släpper vi det. Jag blir så jävla förbannad alltså. Jag blir irriterad på riktigt alltså. Nu får det vara bra. Trots fan inte att du kan stå här och ljuga för mig. Så. Är det helt va... Stopp. Nej men alltså... Ah, shit. Alltså jag och Tanja idag har en jättebra relation. Uh-huh. Alltså, vi hörs inte av jättemycket, men när vi väl ses och umgås är det väldigt trevligt. Jag förstår att hon var less på mig där inne. Det förstår jag när jag ser det faktiskt. Men till mitt försvar, jag tycker hon alltså överreagerar. Vilken jävla dag! Ska jag ta det här? Är du sjuk i huvudet eller? Snälla, gör det. Och käften! Och jävla idiot, jävla idiot. Det hela hör. Micke! Vad skriker du för? Vad fan är du med? Jag skiter i! Stopp! Hur känns det att se det här? Nej, alltså det är hemskt. Shit, vad arg jag blev. Jävlar vad arg jag blev. Nu, ja, alltså jag kommer ju knappt ihåg det. Jag vet ju att vi bråkade väldigt mycket i huset, jag, Tanja. Men alltså att jag blev så arg. Och sen på det här, att jag får höra massa jävla skrik typ varje dag var det. Så att det blir för mycket typ, så att det är inte konstigt att jag rör ifrån till slut heller. Men och din och Tanjas relation idag, hur är den? Alltså inget speciellt. Typ. Alltså vi har inte jättebra kontakt, men när jag väl ses så är det ju inte jobbigt. Alltså vi har typ lagt det bakom oss. Uh-huh. Så att det är ändå, hon har ändå bett om ursäkt för att hon har skrikit så mycket. Och jag har bett om ursäkt för att jag var lite lost. Typ. Vet du, du ska få säga det till Tanja själv för att vi har Tanja med oss. Nej! Hej Tanja! Nej! Oh, jag är ju tjupit här i några minuter och har sett oss bråka. Jo, tack. Hur känns det för dig att se det här Tanja? Nej, alltså det är ju för jävligt. Fy fan vad man, att man inte kan bete sig liksom. Alltså jag kommer verkligen ihåg det här bråket. Åh, vad panik jag får nu. Vad är det du kommer ihåg Tanja? Jag kommer ihåg att jag sitter i sängen. Och så kommer Micke in och så ska jag säga någonting och så avbryter du mig och då skriker jag från botten av mina tår typ. Nej, det här var ju det första bråket vi hade någon gång där inne, för jag kommer verkligen ihåg det här bråket. Största eller första? Största. Största. Absolut. Absolut inte första. Men Micke, du ville säga lite förlåt eller vad var det?
Ja. Men vi har redan pratat om det så mycket. Alltså, vi har redan sagt förlåt till varandra så många gånger. Vi har liksom, vi skrivit till varandra och facetimat och varit med varandra i verkligheten också. Liksom, och... Vi var ju så frustrerade på varandra. Alltså hela jävla tiden. Och så fort minsta lilla hände, du vet, vi bara, eller speciellt jag exploderade ju liksom. Som nu med Helen, när du hade pussat på henne. Så fick jag komma ihåg att jag hade fått höra från två olika att du hade gjort det. Så frågade jag dig och så nekade du det. Och då blev jag såhär, nej nu jävlar ska han få höra alltså. Men alltså jag kommer fortfarande, alltså, nu ska inte jag säga för mycket kanske för jag har inte sett det här. Men jag kommer typ inte ihåg att jag pussade på Helen. Jag kommer ihåg att vi satt vid poolen typ, alla var där, för att hon hade precis kommit in. Så satt vi typ och höll hand till och med. Det kommer jag ihåg ganska tydligt. Men inte att jag pussade på henne. Jag kommer inte ihåg det. Nej. Men det kan väl hända. Ja, Tanja, har du någonting att säga till Mickey? Alltså jag har inget som jag inte redan har sagt, men förlåt för att jag betett mig som ett jävla arsle. Och tack för att jag har sånt jävla bra stubin. Nej, du är bäst. Vi har redan pratat om det. Alltså, det är, i mina ögon så är det lugnt. Alltså, jag gillar Tanja som fan. Det märks. Ni är jättefina. Pratade ni efter Paradise Hotel? Ja, gud ja. Herregud. Vi satt och planerade hur det kommer se ut och hur vi ska hantera det, hur vi ska skydda varandra. Och allt. Så det, ja, vi har pratat som fan om det. Jättetack Tanja för att du kom hit. Mm. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Och så. Hur kändes det att se Tanja igen? Nej, alltså det är ju som sagt det är ju ändå lugnt. Alltså vi bor ju i samma stad så vi ses ju någon gång ibland liksom. Men det var jag trodde inte hon skulle dyka upp så nu liksom. men ja. Vad ser man? Ja, vi får se om det blir fler överraskningar. Jag kan ta den där. Tack. Tack snälla. Och så ska vi se vad som döljer sig bakom snurra flaskan, min favoritdel. Varsågod att snurra flaskan. Ska jag få snurra? Jajamän. Okej. Vilket jäkla snurr du fick till. Ja, det var lite hårt kanske. Eld. Eld. Det betyder att jag ska gå och hämta något. Åh nej. Fan. Kan jag få snurra om? Det är jelly shots. Du behöver inte äta. Nej. Men då måste du svara på mina frågor också. Vem är den kändaste du kysst? Kändaste? Alltså går vi ut efter typ Instagram-följare då? Kändaste? Ta den du tänker på. Alltså nu refererar jag till PO liksom. Så att det är det. Och ska man gå efter kända? Alltså jag tycker inte någon av oss kända. Så att det blir så här. Men då utgår jag från mest Instagram-följare. Mm. Och då måste jag ju faktiskt ge den till Pau. I så fall. Antar jag. Hur var den kyssen? Den var bra. Vad är det mest olagliga du gjort? Jag tar faktiskt den här, för det här kan jag faktiskt svara på för att jag har syskon och föräldrar som kanske kollar på det här. Ah, okay. Fan vad pappa kommer, alltså han kommer polisförhör med mig. Men ja, nu kör vi. Gud, mitt hjärta bankar. Jag är jättenervös. Åh fy fan. Gud, han är jättestark. Fuck, vad har du i den? Nej, jag kan inte svara. Åh fy fan. Åh fy fan. Vad smakar det för något? Starkt och salt och... Åh fy fan. Och typ lakrits. Jag hatar lakrits. Vilken Paradise Hotel-deltagare borde aldrig mer få göra TV? Alltså jag måste ge den till Josie. Vadå då? Faktiskt hennes ålder. Inget illa med om henne, hon är alltså en stört härlig tjej. Men åldern, alltså jag personligen hade inte varit med PO efter 30. Det hade jag inte. Jag kommer svara på allt för jag kommer aldrig ta en sån igen. Så är det sant? Lägga ner den så länge. Nej men åldern tjejer, jag kan tänka mig att många reagerar när du säger det också. Berätta, förklara hur du alltså, tänker. Det är inte, alltså så här, hon gör jävligt bra TV. Det ska hon verkligen ha. Hon gör jävligt bra TV. Hon är verkligen en så här energibomb. Alltså jag vet inte, i mina ögon så jag ser det här som ett program du är med i upp till 28-29 typ. Sen efter det så jag personligen vill ändå ha liksom tjej och flyttat hemifrån. Ja, nu har jag ju visserligen gjort det, men alltså flyttat ihop med min tjej och liksom planera framtiden så sätt. Mer än att vara med i ett sånt program. Jag personligen har inte gjort det i alla fall. Vilka vinner Paradise Hotel? Tyvärr kan inte jag berätta det. Så att du är tillbaka till de här. Tänk att det är en jordgubbe. Nej,
alltså jag måste bara, alltså jag får rysningar. Det var det, alltså, bakkurs. Jag rekommenderar snart. Mm, jättegott. Snällt att du tänkte på mig. Mm. Oh. Mm. Jag tänker, jag kommer inte svälja, alltså det kommer inte hända, men för att det inte ska bli dåligt så tuggar jag lite på den i alla fall. Oh, fy fan. Har du ätit någon innan? Nej. Kan du inte beskriva lite vad det smakar? Nej, men det går inte att beskriva. Alltså, jag sitter och... Ja, men gud. Mm. Åh gud, det lät typ som du skulle spy. Ja, det var exakt det jag tänkte säga. Jag sitter och försöker hålla så jag inte spyr. Ja, vi tar bort så den där. Så långt bort från mig som möjligt. Du ska få återhämta dig lite. Jättetack för att du kom hit. Superbjussigt av dig och kul att du vågade smaka mina fina bakelser. Det hade inget var. Jättetack och tack snälla för att ni har tittat. Vi ses igen i nästa video. Hej då! Hur mår du på riktigt? Det var hemskt. Alltså jag måste nästan lukta. Ja, det luktar verkligen. Men vad smakar det? Smakar det starkt bara? Det bara smakar så. Nej. Jag vågade inte. Jag tänkte att jag skulle gjort det innan. Jag förstår inte hur du inte vågar. Men de luktade för illa.